Stefan Olsson, tennisturneringarna här under Paralympics är över för din del. Hur ser du tillbaka på Paralympics 2016? För min egen del så var det väl inte riktigt vad jag hade förväntat mig. Jag hade förväntat mig lite mer av mig själv, men på det stora hela så har det varit riktigt kul att vara här och spela. Liksom, har det varit. Och det är helt underbara banor för min del. Och just den biten så är det ju inte helt fel att kunna åka till Rio och få spela i den här värmen. Hur är det att spela tennis i den här liksom temperaturen? I alla fall dina två senaste matcher, då har du ju stekhet verkligen. Det är rätt skönt ändå. Jag gillar värme. Jag gillar att spela när det är väldigt varmt ute. Det brukar nästan aldrig påverka mig. Utan så länge man håller sig, eller dricker tillräckligt och ser till att få i sig på kvällarna och på morgonen också tillräckligt, så brukar det vara lugnt. Du hade ju en guldmedalj från London med dig i dubben. Hur tyckte du var att spela med en ny partner nu, Don Wallin? Ja, alltså det var ändå okej, var det. Vi försökte, vi gjorde vårt allt liksom. Sen var det, han gled in lite på ett bananskal, så det var svårt att liksom hinna med och träna ihop sig tillräckligt för att kunna ta en medalj där då. Men man visste ju samtidigt inte, vi har ju spöat några riktigt bra par. Så vi gjorde en chansning och den här gången gick det tyvärr inte. Kommer ni fortsätta spela tillsammans framöver? Någonting? Det har vi inte pratat om, så det får vi väl se. Du, matchen här som blev ditt uttåg mot britten Alfie Hewitt. Hur ser du tillbaka på den? Ja, så alltså det var väl min lilla plumpmatch, känns det lite som. Samtidigt som han spelar jättebra, jag skulle absolut inte ta iväg något från det. Men träffen var inte riktigt där den dagen, helt enkelt. Jag gjorde lite för många misstag på hela matchen, så det var en svår match. Liksom för mig att komma in i, och sen jättekonstig match egentligen om man kollar på siffrorna. 6-1, 2-6, 6-3 liksom. Så det är en jättekonstig match att spela. Sen så är det surt som sagt när man har 3-1 och läget kunna dra iväg till 4-1 i tredje setet. Men det är sånt som händer. Det vänder på en 5 kronor liksom, kan det göra i matchen. När man förberett sig så här inför ett Paralympics under flera år, är det frustrerande att inte få ut det du anser är max under en sån viktig match? Ja och nej, alltså, jag vet att någonstans under en tävling så kommer man ha en sämre match. Det gäller bara att försöka ta sig igenom en sån och försöka vinna ändå. Ibland går det, ibland går det inte. Den här gången var det väl så att det helt enkelt inte gick. Så nu är det bara att försöka komma igen och satsa på nästa tävling istället. Ja, du har sagt att du kommer spela ytterligare ett år. Hur går tankarna där? Alltså, jag är sugen på Tokyo, det ska jag inte stoppa under stolen. Men just nu så kan jag inte säga någonting om hur det kommer bli, för det är ganska långt kvar tills dess. Så vi får se helt enkelt. Jag kommer som sagt ta ett år i taget. Men du är ändå bara 29 år. Ja, eller så är jag väldigt gammal. Jag vet inte hur man ska säga det. Ja, nej, men jag har ju hållit på så pass länge också. Jag har varit på den internationella touren sedan 16 år. Liksom, så jag har hållit på bra länge och hela den biten. Så jag vet inte. Vi får helt enkelt vänta och se vad som kommer. Ja, om vi backar bandet lite. Du började spela tennis tidigt. Du var på touren redan som 16-åring. Varför blev du just tennis? Tennis har alltid varit någonting som jag liksom har älskat. Liksom. Redan från 4-5 års ålder så har det varit någonting stort i mitt liv. Jag har alltid kollat på tv och sådana saker. Och från början så visste jag inte om att det fanns en sån som tennis. Men när jag var 7 år så kom en kille från Örebro som hade blivit inbjuden av rekryteringsgruppen Dalarna. Han var bäst i Sverige på just rullstolstennis på den tiden. Och så fort jag fick röra på bollen inne på tennisbanan så var det hur kul som helst. Jag kunde inte tänka på någonting annat. Jag gick inte och käkade lunch, jag gick inte och hade en mellanmål eller någonting. Utan det var tennis för hela slanten hela den dagen. Sen dess har jag varit hooked, som man säger. När insåg du att du var riktigt bra? Det började vid 13 års ålder när jag var iväg på min första juniorkamp. Dels ett träningsläger i en vecka, men samtidigt så var det en liten tävling där. Jag vann mot hela tävlingen och jag vann mot 17-18-åringar. Så det var där man började känna, okej, men man kanske skulle börja satsa lite mer på det här. Hur mycket har tennisen betytt för dig i livet? Ja, så den har ju gjort en själv mer självständig helt enkelt. Och man har blivit den människa man är idag tack vare tennisen. Det har man ju mycket att tacka för eftersom man är ute och reser en 25-30 veckor per år nästan varje år. Och 20 till 25 veckor och sen åker man ju faktiskt ensam. Gör man. Så man har ju blivit bra mycket mer självständig än vad man annars skulle ha varit. Och kunna ta hand om sig själv och hela den biten. Så dels kunna se hela världen, det är inte helt fel det heller.
Det är ganska skönt liv att kunna åka runt ändå och följa efter solen, som vi brukar säga i tennisen. Tror du att tennisen har hjälpt dig även att leva med ditt funktionshinder i vardagen, så att säga? Ja, absolut. Ja, absolut. Alltså, jag skulle aldrig kunna klara av de sakerna som jag gör i dagens läge utan tennisen, tror jag. Utan man har ju lärt sig allting från scratch, liksom åka rulltrappor till såna här, ja men, nerför vanliga trappor liksom. Allt sånt har man fått lov att lära sig för att man ska kunna ta sig någonstans. Ja, du lever ju ute i världen, om man så säger, nästan halva året. Hur är livet som tennisproff? Ja, svårt att beskriva. Det är helt underbart faktiskt. Samtidigt som det tär på en att flyga väldigt mycket också. Men för största delen så är det helt underbart. Hur funkar det med ekonomi och sådär? Klarar man sig? Behöver man något vid sidan av? Eller är det till och med väldigt lönsamt? Det är inte väldigt lönsamt där inte, utan det är en väldigt tuff. I och med att spelar man 25-30 tävlingar per år så kommer det kosta. Det kostar väldigt mycket att göra. Tennisen är en av de få idrotter som har prispengar. Och det är därigenom som man kan klara sig. Man måste gå ganska långt i varje tävling då för att man ska kunna break even. Så det gäller att ha en väldigt bra världsranking så man kommer in på de här Grand Slammerna. De fyra största tävlingarna per år. Det är där man kan kunna tjäna lite större pengar så att man liksom klarar sig. Är det stressande att ha det, att du vet att du måste leverera för att i princip kunna fortsätta? Ja, men absolut. Lite stressande är det ju. Men samtidigt så man måste ju försöka tänka bort det där också för att prestationerna ska komma. Annars så googlar man ditt namn så kommer du upp att enligt Forbes så har du en förmögenhet på 2,7 miljarder dollar. Jag vet inte, har du sett det? Nej, den har jag inte sett faktiskt. Det är shit, så? Alltså. Ja, okej, undrar vad de pengarna gör med sig. Stämmer det, Stefan? Nej, jag önskar att du gjorde det faktiskt. Det hade inte varit helt fel. Nej, för alla annan information verkar stämma. Nej, du finns med hos Forbes. Oj. Det är ändå rätt credit. Ja, men faktiskt. 2,7, ja. Jag ska se vart de har tagit vägen. Då hade du inte varit stressad längre. Nej, då hade det varit ganska lugnt. Men hur ser du på framtiden nu efter det här Paralympics? Är det revanschlusta eller hur känner du kring tennisen? Liksom? Jag börjar faktiskt känna revanschlust redan nu. Det blir inte alls förvånande om ni ser mig om 4 år ändå. Det känns ju som att det finns ett sug efter Tokyo ändå. Ja, det finns faktiskt lite sug, gör det. Men jag vågar inte bestämma någonting redan nu. Är det ett hinder att det är 4 år, det är ändå en bit? Ja, alltså mycket hinner ju hända på 4 år liksom, så det är bara att ta ett år i taget, så får vi se. Tack så mycket. Tack.